Därför sparkades Agneta Sjödin från TV4, krävde samtal med chef, desperata. Agneta Sjödin krävde samtal med chefen efter beslutet. Programledaren Agneta Sjödin har i flera decennier varit förknippad med TV4:s nyårskarameller, där hon tillsammans med TV4-profiler och gäster går igenom uppmärksammade händelser i rutan under året som gått. I år gick det uppdraget över till Tilde Don Paula. Agneta Sjödin hade blivit petad av TV4 och fått veta att hon inte längre var önskad som programledare för det folkkära programmet. Jag fick sparken. Jag fick verkligen sparken. Du vet i dessa tider, vi är bara brickor i ett spel, säger hon i morgonpasset i P3. Agneta hörde av sig till TV4-chef. Tiderna är tuffa och TV4 har nyligen sjösatt ett omfattande sparpaket. Så när en exekutiv producent hörde av sig till Agneta var hon medveten om att kanalen planerade för att förändra saker, även om hon inte visste att just hennes uppdrag skulle påverkas. Agneta Sjödin ville dock få en tydligare förklaring. Hon bestämde sig för att kontakta en av cheferna, i hopp om att få veta mer om kanalens beslut. Då hade jag en trevlig lunch med en av cheferna. Jag känner ju inte så många av cheferna på TV4 längre. Så jag är inte där så ofta. Förstod inte riktigt. Trots mötet med chefen känner Agneta inte att hon fått någon riktig förklaring på varför hon tvingats lämna programmet, mer än TV4 ville göra om nyårskaramellerna. Jag förstod inte riktigt hur de skulle förändra och varför de inte kunde förändra med mig. Att vi tillsammans kunde gjort en stor förändring, men nej, de vill förändra bara. Det är allt jag vet. Däremot fick Agneta vara med i programmet, men den här gången blev det som gäst. Jag tror faktiskt nästan det var ett krav från henne, Tilde Don Paula Reeds anmärkning, vilket var himla gulligt. Det var en jättefin intervju.